Och nu är det dags att gräva upp ingefäran för att se hur mycket tillväxt vi har fått. September. Och klippa av rötterna. Och se om jag kan plantera den på en lite ett lite soligare ställe i trädgården. Jag tyckte det blev kanske lite för mycket skugga där jag satt den här gången. Så jag tänkte göra om det och se om jag kan få ännu mer tillväxt på den. Om det är lite mer sol.